Nu ska det handla om manuell rock. Musik som alstras genom att svullna fingrar dängs mot metallsträngar och äkta björkpinnar bankar mot trumskinn och med hjälp av östtyska bälgar pressar luft genom pinade dragspelstämmor. Kan det vara något? Ja, fråga Traste Lindéns kvintett. Ni vet, gänget som blev berömda när de drog land och rike runt med inlandsbanan och gjorde gig på tågstationer. Deras motto är, ge folket vad de tål. Och jag tror säkert vi tål nya tiden. Efter alla år, nere på fabriken, så fick de gå, hade på sjöviken, när den nya tiden kom. Efter alla år som han haft en hustru, så gick hon bort. Något fel med luften när den nya tiden kom till byn. Det kom en tid och den var ny. Det kom en tid men den blev dyr. Nu går han där och sparkar. Kom till byn. När den nya tiden kom.